Hej alla hundvänner! Med olika hundar har man ju olika problem och utmaningar. Min första hagel går ju som ett spjut på nosework, om det är utomhusök och inomhusök. Men när han ska fokusera och göra lite mer noggrant, som på behållarsök, ja då tycker han det blir jobbigt och han vill gärna liksom springa iväg. Han känner, men gud, stå här stilla och koncentrera sig när man kan, ja, kan springa runt och kolla allt annat. Så jag har grunnat, hur ska vi få hagel att ha ett ökat fokus på just behållarsök? Jo, kom jag ju på. Att jag gör ju på samma sätt som jag har fått honom att bli som ett strykjärn på fordonsök. Jag sätter ut en babiljard gömmor. Nåja, en babiljard gömmor behöver inte vara, men många. Min tanke är att ju fler gömmor hunden hittar bland dessa behållare, desto bättre. Det gör att hunden får en förväntan om att det kan finnas i var och varannan behållare, vilket leder till att den förhoppningsvis förstår att den inte bara kan rusa på och sniffa lite på chans, utan att den verkligen kollar av varje behållare på ett noggrannare sätt. Och det är det jag är ute efter, att få ett lite lägre tempo med en mer noggrann koll av behållarna. Här har jag satt ut 60 behållare och det är gömmor i 30 av dem. Idén fick jag efter en klass 3-tävling i Enköping där domaren Adam Hubinett hade lagt ut 100 videokassetter som behållare. Naturligtvis blev det också det första söket som jag och Hagel gjorde den dagen. Tror ni att han var lugn och sansad och kunde söka dem i tur och ordning? Nja, därav den här träningen. Jag vill ha mängden också för att Hagel verkligen ska hinna gå ner i varv och inse att ökat fokus leder till trevligheter. Thank you.
Och när jag ändå krånglat och lagt ut alla behållarna och satt i alla gömmorna så kör vi det ett par gånger. Den här övningen passar hundar som gärna vill gasa på och springa för mycket. Den passar även hundar som behöver öka sin sökuthållighet. Den passar hundar som behöver få till en högre förväntan. Så testa gärna och lycka till!